HVTV All Access presenteras av Excellent. Jagare. Kanske en ny situation för många. Vi har en hel del faktiskt som har vunnit och vet vad det handlar om. Men det kommer vara så nästa år att första omgången så kommer det vara hela tiden mot SM-vinnare. Någonting vi måste hantera på ett bra sätt. Vi måste inte börja om, men vi måste göra en rejäl omstart, gubbe. Vi är många nya i truppen. Det är nya förutsättningar, ny säsong, det är nya lag vi möter, de har också ändrat. Och vi måste hjälpas åt nu att ta bort det som har varit och ta in det nya. –23 dagar efter SM-guldet återsamlas det nya HV71 i Kinnarps arena. Champagne och guldkonfetti är bortstädat. Och det är nu grunden till en ny säsong ska läggas. Och det är en helt ny grupp som ska göra det. Många tuffa träningspass väntar gruppen, men också en hel del roliga stunder. Välkommen till en ny säsong av HVTV All Access. Med många nya spelare i laget är det extra viktigt att gruppen svetsas samman. Därför har ledarna lagt in 2 dagars teambuilding i Isaberg. Men det blir ingen skön bussresa ner till sportresorten, utan det är bara att hoppa upp på cykeln för spelarna. Den cykelresan ner den var bra. Vi hade ju massa stationer mellanåt, så det hade blivit lite aktivitet på vägen. Vi var på Tabergstopp och hade lite minigolfturnering där. Och man kunde samla poäng fram under dagen. Och sen var vi ute vid en bondgård någonstans och rullade höbollar. Och ja, men det var lite roliga grejer på vägen som gör att man får upp stämningen lite och man glömmer att det är så jobbigt som det. Det var väldigt, väldigt jobbigt och det är ju mentalt jobbigt att cykla så lång tid med. Men jag tycker det gick bra och alla gjorde det bra. Det går inte ligga i tempot som vi har kört nu. Det här var ändå en rätt snäll väg. Ja. Nu var det ganska stopp. Vad blir det nu då? Det har varit jäkligt idylliskt allting. Det har varit väldigt typiskt småländskt som Småland är i min värld. Så det har varit ganska okej hittills. Vad
Var inte det sista gänget svänger av till Vaggeröja, då kan det bli problem. Vad käkar du för något svänga? Fullkornskex. Kom igen nu Peppe! Bara hoppa upp på pappas axlar! Jag har alltid varit bra på såna här grejer med hinderbana och ja, man ska upp och ner och under och över och så, nej men det var kul. Det är också en sån här teambuilding kan man säga, att man får ihop laget och det är kul fast ändå jobbigt på samma sätt, så det var väldigt trevligt. Kom igen! Tåge! Nej, det är mitt lag! Det är mina gubbar! Mycket tävlingar. Otroligt mycket fuskande. Men det var roligt. Mange dyker upp här 10 minuter sen. Efter ett jättefiasko som domare på förra grenen. Så har han mage att dyka upp sent. Tävlingsledaren är att dyka upp sent. Ja, det ser jag. Det känns som att vi har rätt bra koll, va? Jag och Figge går ut. Vem är en latmask? Fred. Johan Fred. Han skickar med kameran med oss. Vet bara för att inte han orkar gå i backen. B-gubbe. Vad är det vi ska göra? Filma upp det här, ska du få se. Det är en monsterbacke. Den är nog svart, tror jag. Ryktet säger att det tar cirka 45 minuter att gå upp. Så vi får la se. Var det tydligt? Nej, men de här. Var det lyftet? Är det? Alltså, människa. Har du varit på en skidanläggning? Ser ut som. Dagarna i Isaberg får avsluta vårsäsongen och lite efterlängtad sommarledighet tar vid för de flesta. Sommaren går fort. Och den 2 augusti är det dags att gå på is igen. Men innan ispremiären hälsar Johan Lindbom alla välkomna tillbaka och meddelar vilka som blir årets lagkaptener. Välkomna alla nya till säsongen. Kul att se alla här. Äntligen börjar det igen. Det har gått fort. En kortare försäsong, men jag tycker att vi har genomfört den på ett bra sätt och vi har varit noggranna i det vi har gjort. Vi har inte rusat förbi någonting utan vi varit noggranna där och som vi körde förra året och så vidare, så är ju långsiktigheten som är det viktiga. Vi ska vara bäst när det gäller i år igen. För nu startar en ny resa. Jakten på ett nytt SM-guld. Det är många nya inne, så det är viktigt att ni som var här i fjol också tar in dem i gruppen till vårt, hur vi arbetar, hur vi är i gruppen och de här bitarna. Det ligger mycket på er som har varit här på år också. Superviktigt. Jag kommer dra lite upplägg hur vi har tänkt oss och lite information kanske för nya mest. Och sen är bara tanken att vi rullar igång den här veckan som är en typ av uppstartsvecka. Men viktigt är det vi pratade väldigt mycket om förra året. Vi pratade om två saker. Vi pratade om att vi ska se ut som vinnare och det gör vi från första passet, gubbar. Vi vet att augusti kommer att vara tuff månad. Vi vet att det är en lång säsong framför oss. Vi vet vad som krävs för att vi ska vara bäst när det gäller. Vi pratade mycket om tävla i fjol. Vi börjar få första träning. Flytta fram positioner hela tiden. Göra sitt yttersta i alla lägen. Se ut som vinnare och så tävlar vi hela tiden. Kraven på varann från första ispass. Att vi är noggranna i allting vi gör. Det är ni här inne
som sätter nivån på hur vi har det där ute på isen, hur vi har det i gymmet och så vidare. Ställer krav på varandra, gubbar. Det gynnar en själv, det gynnar laget. Och då kommer vi bli det där laget vi vill vara. Superviktigt. Jag har haft en diskussion när det gäller kaptenen till året. Och haft en dialog med några spelare av er. Och vi tränar utsett Martin Törnberg till årets kapten. Valet var faktiskt ganska givet, tycker jag. Martin Törnberg visar på plan främst och på isen främst att han är ledare i det här laget. Tycker han har vuxit som människa. Han har ju viss rutin med. Han börjar komma upp i åldern och kommer från Jönköping. Har ett otroligt stort hjärta för HV71. Så jag tycker det var ganska enkelt att utse Martin till laget. Vi kommer fylla på med... Jag fick ju känna på det lite förra året redan. Abbott var ju skadad en hel del och... Så jag fick ta det ansvaret ganska mycket förra året, så ja, vi pratade lite om det under sommaren här, jag, Lindbom och Ullaran, och kom fram till att jag skulle få ta det ansvaret i år, och det är en härlig känsla, och det är kul att få se ett för ett sånt här stort lag och stor förening, så såklart det är nära. Hos Johan Lindbom och Martin Törnberg finns ett stort travintresse. Och idag ska vi få följa med Johan och Martin till Vaggeryds travbana där de ska få testa på att köra själva. Jättekul, han bjöd med mig på Vaggeryds travet. Vi var där och körde ponny, så vi fick även chansen att åka bakom de stora hästarna. Och jag har aldrig varit i närheten innan, så att det var en häftig upplevelse. Nu måste jag ut och känna på hur det känns liksom, och se om den rör sig liksom. Jag vann ganska klart faktiskt, men sen är det alltid lite tjafs om vem som har bästa hästen och så, men det, så är det ju. Min häst var bättre för dagen, och sen hade jag en bra dag som kusk med, så jag styrde bra. Ja, men det visade sig efteråt att han hade bästa hästen. Jag vet inte om han hade kontaktat dem innan, så att Törnberg hade en enkel resa i mål. Jag försökte, men då galopperade min häst. Jag vet inte om det var hästens fel eller mitt, och antagligen det senare. Precis som förra året väljer HV71 att lägga ett träningsläger i Falkenberg som avslutas med match på fredagen. I år kommer Troja Ljungby att stå för motståndet. Men innan det är dags för match ska det tränas. Och det ska tränas mycket. Det är skönt att komma till en ishall som är lite kyligare. Och har lite bättre luft när man tränar. Tycker jag är skönt. Så det blir kul att få byta miljö här en vecka. Se fram emot. Det är lite... Är det mid-size eller? Ja. Vet du, jag får inte upp pucken. Jag önskar jag gjorde. Kör du där nere? Ja. Fan, jag har alltid kört med dem här. Då har det blivit att man kör med dem. Ja, så är det. Jag vet inte, jag kanske... Nexus kanske man skulle testa. Ja, men jag vet inte vad den är. Ja, den är här nere. Är Nexus där med? Du har ju din... Mitt i. Nej, där nere. Så här. Men den är bara nere. Ja.
Mellan träningarna är det nästan bara att äta och vila som hinns med. Men även en och annan biljardmatch på hotellet. Oskar Sund utmanade Erik Brännström på en runda. Jag kan bara sluta med vinst där. Alltså. Jag har övertaget. Alltså. Jag tror inte han kommer ha så mycket att säga till om. Nej, men jag tog Elias. Elias gick in i skola förra året. Så nu ska jag ta hand om Erik här. Så att, och nu ska vi ta en biljardmatch. Ja, man ska vara ärlig, hur man är på biljard kanske man är inte så jättevass, utan det krävs lite träning tror jag, men någon gång i framtiden ska jag bli bra på det, hade jag tänkt. Jag lirade på det här bordet fjol. Jag mötte Ala, låg under med 3-0 i matchen, så vände 4-3. Så det hände just på det här bordet. Det var vid det här bordet? Ja, vid det här bordet som jag vände mot Ala. Hur tog Ala det? Ja, hårt alltså. Det hänger på fortfarande. Ja, så alltså, det gick lite på halvfart sådär, men kanske inte riktigt är min grej, men får jobba på det. Jag ska ta den matchen innan vi åker. Med många nya ansikten i laget är det fler som håller på att lära känna varandra. Två som har stenkoll på varandra är Alexander Ytterell och Mattias Tedenby. Och de delar även rum på resan. Vi lät killarna ta en kamera under resan och det är händelserika dagar i Ytterell och Tedenbys liv. Känner du till det? Det är fantastiskt gött. Vad ska vi? Kväll, vad ska vi? Väder. Och vems bil har du? Vad ska vi? Vi ska åka och köpa lite kvällsmat. I? Falkenberg. I vems bil? Det vill vi inte säga. Okej då. Men högt uppsatt eller? Ja, det vill jag inte heller kommentera. Hur känner du? Är du nervös? Du har aldrig kört en sån här fin bil. Jo då, många gånger. Aj. Förd med... hur man säger? Hur den går? Den här sloganen. Förd med guldsked i munnen. Guldsked? Silversked va? Sen har jag någon sån här där så. Jo. Nej, det var ju fel. Men vad tror du om veckan i Falkenberg då? Vad tror du den har att bjuda? Jag tror att veckan kan bli väldigt bra. Ja. Oh, akta gruppet! Ja, men det är lugnt. Ska jag bara. Ja. Vad har du för förväntningar då? Förväntningarna är att vi ska bli bättre. Vi ska komma hem härifrån. Med sammansvetsad grupp, givet med vi är ganska många nya. Jag vet inte typ var Ica ligger. Rakt fram tror jag. Ja, vi provar. Jag och många andra som är nya. Som liksom... Ja, men jag tror de kommer komma in i det. Ja. Vi kommer köra lite spelsystem, nöta in det lite. Och lite sköna så. Ja. Ja, sitter vi i vårt härliga rum. Vad gör du, Matte? Trycker in med lite sån här... Lite proats. Prosciutto? Mm. Gött, eller? Överklass. Överklass skinka. Idiot. Friska, man. Ja, det är det. Så vi kolla. Gissa vad vi har då. Har vi mer? Det här kvällsmålet då. Milkshake. Proteinmilkshake. Som du tror är bra, bara för att det står det på... Ja, och sen de här... Falsk marknadsföring. Ja, det är kanske inte okej att visa upp i kameran, men... Du får inte visa den, för du håller... Så. En lite mer personlig fråga då. I hemmet... Mm. Är du den som styr och ställer? Eller lägger du dig platt? Vad menar du då?
Ja, men liksom, tar du tag i saker hemma eller är du den som liksom bara lyssnar på vad frugan där hemma säger och så gör efter? Eller är du liksom, vad gör du i hemmet liksom? Vad är din syssla? Jag skulle ändå säga någonstans att det är jag som lägger mig platt. Man är inte chef någonstans helt enkelt. Fast vid grillen är du faktiskt riktigt fin. Grillen är det jag som är chef. Ja. Det är ingen som rör den? Nej. Det är ingen som får röra? Nej. Det är min och ingen annans. Där är det jag som vänder på stekarna. Kolla på det. Det här är okej. Okay. Jag tycker det är okej. Okay. Flash monster. Ska du verkligen ha glass? Det är faktiskt bra. Det här behöver vi ju inte träna på. Ja. Ska du ha glass? Jag behöver. Ska du ha glass? Nej, det blir inget. Ska du ha glass? Nej, nej. Jag följer bara med de här grabbarna. Ja, kan jag kolla lite? Gustav är så jävla god. Har hon glass utan socker så kan jag ta. Nej! Jag är lite som en pappa för dig. Nej. Jo, det. Nej, ta bort det här fröjdet. Här är det jag som tar hand om skutan på det här rummet. Hej. Jag styr right. Båten. Ja, oh, lätt. Som jag rätt in i korallrevet. Jag väcker Alexander, han är morgontrött. Så jag får poka på honom. Upp med dig nu är det frukost som gäller. Slasktask. Gör dig redo. Gör dig redo för nästa dag. Nästa då överleva. Ja, du bankar verkligen in dig i skallen på mig. Mm. Mm. Vi har några dagar kvar här nere. Vad tycker du om spa-anläggningen då? Vi har inte varit, jag har tagit tid att gå ner och ner. Men... och då tycker du att vi har fått för lite tid för att utnyttja spa-anläggningen? Inom tid så tror jag att vi kommer få något, någon timme kanske. Ja. Att kolla till den. Det är oj. Inte därför vi är här. Nej, är det sant? Vi är här för att träna. Oh. Vad, men typ så här när du fördriver tid nu, vad kollar du på liksom? Jag kollar liksom på Games of Thrones. Nej, jag kollar. Jag tycker elektroniken och att döva samhället fullständigt. Shit. Jag vill bara vara social. Sitta och umgås med folk. Ja. Lära känna nya människor. Jag är nyfiken på livet. Ja, det är kortfattat. Floyd Mayweather. Skugga då. Skugga. Här sitter de gubbarna. Gubbarna. Är det varmt eller? Nej, vi har dem här. Oj, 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 vad gott. Ja. Det är som en liten... Filmar du bulan mycket? Här har vi det gött. Bulan. Här har du det gött. Bulan, har du det gött här eller? Shit, vad nice. Och Matte, vad är vi? Vad ska du göra nu? Bara havet. Ser det lockande ut? Nej. Jag skulle säga att det är typ istappar. Ska vi köra här eller? Ja, men det är ju bara, vi går ju bara i och så doppar vi oss och så springer vi upp igen. Oh shit alltså. Oh, jo då, jag är nu. Ja,
Mattias Terenby on the bike to the game. Hur känns det? Det är den viktigaste matchen vi har hittills i år. Jo, det är ju ganska svårt givet det första. Ja, ja. Det är det viktigaste. Ja, jag säger inget. Hur känner du? Det här är service jag för övrigt. Jag är mentalt redo. Okej. Fysiskt då? Fysiskt. Kanske inte de bästa förutsättningarna, men det är ju augusti. Då är man nedtränad. Exakt. Det hända lite på is, man börjar känna lite mer bekväm med pucken, så att det är positivt. Ja, ja. Men då tackar vi oss för oss den här veckan då. Var det en trevlig vecka i Falkenberg, måste jag ändå säga. Fantastiskt. Over and out, eller? Over and out. Hörs. Förutom träningar har laget haft möten om både spelidé och värderingar på kvällarna. Magnus Karlsson och Johan Davidsson har rutin som få och delar med sig av sina tips om hur en HV-spelare ska uppträda. Jag tror att i grund och botten så är det viktigt att förstå varför de här kraven finns på oss. Och för att förstå det så måste vi förstå vem är det som betalar våran lön. Jo, det är föreningen. Men hur kan föreningen göra det? Jo, det är våra samarbetspartner och det är våran publik som kommer och kollar på oss, som betalar pengar. Och om vi inte sköter oss utan skulle dabba oss helt enkelt, och det kan ju handla om en splitsekund av blackout, så skadar det oerhört mycket. Och om fel personer då uppfattar det helt korrekt eller fel, hur man nu ska se på det, så kanske de drar sig tillbaka. Och det här varumärket som vi ser framför oss här framme, HV71, blir väldigt skadat. Och då kommer det inte att fungera i det långa loppet. Detsamma gäller ju förväntningarna när vi ska ut och träffa våra samarbetspartners, när vi ska ut och träffa våra fans, när vi träffar barn i korridoren, när vi går in i restaurangen med huvudbonader täckta. Det handlar om image, det handlar om att sälja föreningen för att vi ska få rätt förutsättningar. Att jag och Hult ska få förutsättningar att värva ihop ett lag, ett duktigt lag. Att vi ska kunna åka till Falkenberg på ett läge. Sex isträningar på 4 dagar är avklarade och säsongens första match närmar sig. Innan matchen har laget ett möte på hotellet. Tack så mycket, gubbar. Äntligen. Och ett tag sedan sist. Som vi sa innan, vi kommer rulla runt på allihopa. Hålla ihop enheterna. 4. Powerplay, boxplay. Kommer vi rulla på allting. Så alla får speltis. Prata ihop nu när det gäller powerplay och teckningen främst då. Det vi vill se idag är det vi pratar om när vi pratar spel i det. Den här går att rita på nu då. Alltid. Vad vill vi se alltid? Press. Gärna gå en gång för mycket då. Än att backa hem. Sätt press på dem. Den som är närmast puckföraren sätter press. Alla inte om att tjuvrusa nu som vi pratar om, utan krymp ytorna på dem. Vänder de hem, fram igen. Sätt press på dem. Mycket snack där framme i forecheckingen så vi hela tiden har fart med oss. Vi pratar om första gruppen, när han väl går fram, var tydlig då, tveka inte. Gå hela vägen, fullföljd. Once we get once we get loose, the puck's loose, let's just all pressure right away and don't be afraid. As soon as they turn their back, if he goes, he comes in the middle, I go, this guy goes. We help each other out, right? And if it slides into an umbrella, then one of the D will have one of the shots. Yeah. It all depends on what to do. We'll read that. We'll read it. Yeah. Right.
things get a little hairy, you just start screaming. Yeah. Start screaming. Very good. It's you and your world and I'm caught in the middle. I cut the edge of the knife and it hurts just a little. En kort promenad till ishallen och uppladdningen inför matchen börjar. Snart bara en timme kvar till nedsläpp och killarna gör sig redo i omklädningsrummet. För nästan halva laget blir detta den första matchen i HV71. Och för målvakten Adam Åhman blir det den första seniormatchen någonsin. Första matchen. Första klivet. Det är dit du ska, va? Mycket snack nu. Båset, hjälp Anna över hela isen. Snacka på isen, snacka i båset, löser vi allting. Fråga om det är någonting nu. Håll oss till linjerna. Framförallt ut och ha jävligt kul. Det är det det handlar om. Vi går ordning. Ulla, Kevin, Itzel, Bengan, den ordningen. Kolla upp vänster, höger, ovar, back och så vidare. Så vi har kvar på grejerna, va? Ut. Ha kul, gubbar. Kör vi. Kom igen! Matchen börjar lite trevande. Men efter en halvtimme in i den första perioden kan HV71 ta ledning. Robin Figren blir premiärmålskytt. Målet blir periodens enda. Men trots ledningen är varken spelare eller ledare nöjda. Vi står ju så här. Istället har du gjort den här överlämningen här. Vi drar ju så här. Drar ju så här. Så det är så mycket folk på liten yta. Och sen är det ju liksom när vi kommer. Nu är vi här igen. Ja, då kommer vi ut här. In. Skapa yta. Så det är ju så lite, vi ska passa och vilja utsida hela tiden. Ja, det sista är Alex har tagit där uppe, då heter han nian ut här och ställer sig ska ha den där borta. Ja. Ja. Allting börjar liksom precis med den här timingen, för att i och med att vi har fått det har vi fått flertal gånger helt stillastående gubbar så här, så att när han kommer puck för han åker här i. Går de inte in, det blir liksom, då är det inte bara fyra tror jag, utan i mitten. Han ska inte behöva stå där själv och hålla på och dribbla med pucken. Han ska få snabbt hjälp, bortre back. Center eller en gubbe i mitten. Går ni igång den första aktionen, första passningen, kan vi då inte det, så ta upp en snacket på oss. Den andra perioden blir likt den första lite avvaktande. Debutanten i målet, Adam Åhman, storspelar och ser till att HV71 inte släpper in något mål. Halvvägs in i den tredje perioden kunde Adam Åhman inte stå emot längre och Troja Ljungby kvitterar. 20 kvar, gubbar. Tänker vi gå ut nu och släpper loss. Vi gör det så jäkla svårt. Vi gör det så jäkla svårt för oss emellanåt. Va? Vi står invänta. Vi ska vara lite sköna, hålla bort och lite sådär. Gör det svårt för oss. Flytta pucken, gubbar. Rör på benen. Vill ha puck. Gör det enkelt för oss. Lägg ner dem som behövs. Ha de 3-4 man på egen blå, men lägg förbi dem. Gå bak ner. Skapa grejer där nere, gubbar. Gör det enkelt för oss. Det sista 20 tävlingsläget här, gubbar, innan vi tar en god middag och någonting till, eller hur? Jajamän! Det finns inget att vänta på nu. Var lite kaxiga där ute nu. Ta med bröstet nu och hjälp varandra. Tryck in på en kassa, eller hur? Några fler mål bjöd inte matchen på och straffar var tvunget att tas till för att skilja lagen åt. Troja Ljungby börjar straffläggningen och gör mål. Första straffen för HV71 lägger Sebastian Wenström och Wenström sätter den. Lagen missar sedan varsin straff och HV-fostrade Jesper Törnberg ska lägga Trojas tredje straff. Törnberg hittar målet lika bra som sin storebror och nu måste David Ullström göra mål för att HV71 inte ska förlora. Men pucken vill inte in och Troja Ljungby vinner träningsmatchen mot HV71.
För HV71s del kan man se tillbaka på en vecka med många bra träningspass och inte lägga allt för stor vikt vid den första matchen. Nu kan laget blicka fram emot COL-premiären och då är också nästa avsnitt av HVTV All Access tillbaka.